som jag kallar AdCap, och jag ska försöka någonting. Så nu gör man alltså hög lyd, och så börjar gå in i gruppen som blir lite lavare lyd. Här är jag. Så ja, så något lite lavare så lite. Så jag har det både på PC och på telefon, och har det på telefon, så alltså ska jag inte bara hoppa och trycka och tjäna pengar. Men som jag lika gör sån har något bara som jag har inte spalt det på PlayStation för första gången. Så extra för att köpa, okej. Okay. Jag vet inte om det är sånt där för. Hur många kan jag köpa nu? Det står inte om hur många jag kan köpa. Nu ska jag köpa antal. Det. Okej. Okay. Det står inte om hur många jag kan köpa. Ja. Nu står det att switcha ut av det. Okej. Så jag är manager som kan liksom fullt på hire folk för liksom man ska göra jobben för det. Till exempel Luminate, nu får upp 1000 upgrades, klar. Ja. Så när du kommer långt upp i spelet och det är sånt forskjellige, så får du så claim total angel, så får du flere angler, ju flere får, ju bedre blir det. Och så som såg här, så kan du få på gallery så hur mycket du har fått av art. Det är inte på att den till kan den PC eller telefon, så är det inte leaderboards av allt här då. Här. Oj, oj. Uncivil Earth. Oh. Men här då. Många får fyra. Oj, ja. Då går den fort där. Så på en måte är tapping gäng då. Bara få upp 1000 så den går automatiskt. Ja, så får du med ett manager så köper den. Men då går den automatiskt köpa, så fick ni på hit här. Ja, ah, så bär det som dit. Nej. Vad fick ni nytt för då? Ingenting? Ja. Ingenting till oss. Ups, fartnapp, men ja. Ups. Sen är det 720 som är ja, ganska mycket. Så kör jag att den går automatiskt halvt igen. Kommer inte kosta för ha en 15 000. Okej. Okay. För jag tror att det är ett extra för purchase och allt där. Det är confusing för mig. Man har två. Där är det. Så går den in fort där då. Bokar är det. Så shop så det, vi kan till exempel köpa gold suit, wear it for any planets for the double. Alltså du kan få dubbel med pengar eller ja. Och så wear it on any planets, så får du trippel dubbel speed boost. Eller så får du 10% mer änglar. Och så hvis du får 20 sådana guld så kan du bara få änglar dina ut med ja, det kan till. För att få tag i änglarna dina här, så måste du resa starta liksom allt. Men du kan göra det utan att resa med 20 guld. Och så kan du få 12 gånger så mycket pengar så, på planeten Earth då, men det är flera skulle du gå rätt på en planeten här, hvis du har 50. Och så här kan du få trippel. Så den här var inte allt, det är liksom fullt av andra ting. Så time warps, de är ganska bra syns jag, för runt din 14 times warps, den gör så du skippar, alltså du din flyg över tid att det är 2 veckor senare. Där får du 40, så får du en dag, 2 veckor, så blir det 6 veckor. Nej, nu är det måste 2, 4, 6, ja det är 6. För en, alltså du kan få ja. Och så en uke tror jag. Så kan jag köpa guld via PlayStation Network som inte känns ut. Kan jag köpa den. Och så har jag 20 råd till den. Ändå. Nu har jag 25. Nice. Jag får med 13 000.
Gets opportunities in space. You can start by investing in the moon and Mars, but it's going to take time and cash. In fact, it's $1 trillion. You just to get started. When you raise the capital, just press the increase founding button. You'll be able to invest other resources to speed up the process too. Så du kan köpa för 1 triljon eller kommer välja mellan Mars eller Mon. Så här, behold the glory of megabucks, the universe's greatest currency. You can convert any currency into this commonly coinage, but watch out for inflation. Megabucks are used for mega tickets, for mega boost. Purchase with confidence and start rolling in the dog. Mega dog. What the fuck was it? Så här kan jag köra att vi kan exchange. Alltså, du kan få så många megabucks så kan jag för exempel få nästan evig. Eller? Jag tror upp till 100 kan jag få. Jag vet inte om det väl går till 99 eller känns det så. Nej, inte 92. Jag kan få centiljon. Och så här kommer megabucks. These, my dear capitalists, are mega tickets, and some are awesome. A single ticket permanently boosts your investment by 777%, and blinks it in gold. Remember, with great power comes great profitability. Så jag kan få köpa för 20 guld för en mega ticket för, alltså kan köpa med mega bucks alla som man kan säga. För 180 kan få 10 och 90 megabucks för 10. Så events, ja, det är event coming soon. Det är, ja, det är sån mycket rart. Så 1 triljon. Jag vet inte hur mycket jag kan visa. Upgrades. Kanske det är en vän. Så då får du mer pengar för dem. Är det 100 av dem? Ja, vilken achievement då? Zero citrus, alltså få 100 lemons. Jag vet inte om jag kan få achievement för att spela hero plus. Kan jag måla 3? Man behöver inte på att det känns 3 på avisa, alltså news. Ja, för det är på PC så fick jag sån 20 guld, så fick jag köpa en free mega ticket så jag kunde boosta upp, men jag har inte boostat något på PC heller. Så 9820 eller så mycket. Men för 5 000 så jag kan få manager. För nästa är 1 miljon för 3 gånger så mycket pengar för en car wash. Nej. Buy stuff faster. Ja, det kan jag aldrig. För det gjorde jag på begynnelsen. Alltså du kan trycka på R och switcha runt där. Här. Uppe i höger hjärna. Så du kan få köpa answer, du kan köpa 10, du kan köpa 100 och så max. Alltså så man kan köpa för pengar du har. Så ja. Kommer inte, kan få den. Ah, kul, vi måste ha 2. Okej. 100 000 fan. Andra. Oops, wrong one. There we go. Var är det fortare? Så jag började tjäna ganska mycket i alla fall. Ja, så hvis dere ser etter Shrimp Boat, hvis dere har sett filmen Forrest Gump, så er den på en måte sånn rart innpukk. Det. Så Forrest Trump, ikke Forrest Gump, men Forrest Trump, runs Shrimp Boats for 10 minutter. Men det er fordi Forrest Gump, hvis det ikke er noe sett i filmen, så er det en, ja, film der handler om en person i hvert fall. Jeg gir fortell spoilers. Jeg synes jeg tar 1 million. Yes, nå trenger jeg ikke trykke på det, men. Du.
Vilket är 6,3 miljoner till sammen. Connect, ja. Nummeren är på... Vänta, men nästan lika mycket. Den är Battle Moose Rick... Oh, Rick. Rick and Morty! Nej. R8 for life. Ja, R2D på nästan måte. Nej, från det här för... Ups. Sorry. R8, R4, life, 12. Men nästan... Inte all... De tre första är nästan lika mycket. Kanske det är max pengar. Du-du. Og så hvis du fører inn på upgrades, så fører jeg bort på gold her da, så kan du sjekke hva du kan kjøpe for det gullet du har. Men ikke bare det så mye du har, men liksom for hva du kan kjøpe for gull da for. Og så Angel Upgrades, altså det koster så mye for å, for eksempel, helt nederst her, jeg skal bare sjekke hva som er nederst. Ah, Carl, 25 billioner Angels, det er noe jævlig mye. Vent da, for å prøve å finne den jeg vant til. All Profits 5 ganger 1 billion Angels, og det meste er 25 billion. Det er jævlig mye. Familie for pizza. Robot, egentlig hva som står? Robot Carlson. Ok. Mens det der går, så sorry for at dere skjerte der nå. Ja, det fant ikke det. Ok. Ja. Så det er 51. Nei, det var faen. 300.000. That's a lie. Nå ble det råd til... Nå er det råd faktisk råd til shrimp out. Kjenn 400... Ok, vet du. Jeg liker ikke den skippen igjen. Buy everything! Oi, ja. 1, 2, 5, 3. 8, det ble 12 faktisk, det. Ja, for faen. Det er det sånn, nå går det inn fort da. Det er, jeg kan velge inntil mellom å få automat shrimp out, eller om jeg kan oppgrøve donuten til 3 ganger. Jeg vurderer egentlig bare å kjøpe donuts, fordi da tjener fort av penger opp, da kan jeg kjøpe den der raskere etterpå. Ok, det tar 1 minutt å få. Nei, jeg vet at Oil Company, det tar 24 timer før det får, og det er noe sånn en trillion og sånn. Åh, nå kjenner donuten gir det jævlig mye. Vi må få 7 mer da, tror jeg. Just to be sure, så bare... Jeg synes det var 1 million for perra nå. Oh yeah. For 1 million av shrimpene da. Det står akkurat 1 million, eller? Det står bare 1-tallet. Det har faktisk ikke sett for da. Det. Jeg går ned litt fort her. Jeg kommer 26... 1,29 millioner.
Nej, han kom med 296 miljoner. 2 million, thank you. Men... Där. Där är man klart att köpa den igen. Hör oil company. Sånn, da får vi 3 miljoner per 11 sekund. Jeg har fan kjøpt feil etter det. Det er nok seriøst. Så hvis vi får 200 så alle mens og sånn, da kan vi få dobla og sånn. Altså hvis vi får en av hver så får du 5 gull, ser jeg. Hvor faen, ja det er den, ok. Skipp ned her. For det skal være sånn, nei det er det vi ser ikke på. Du får, ja her ute er sånn det. Du får 50.000, nei, 50.000. Du får 50 gull hvis du får 5.000 av alt. Det kommer her, her. 20 gull hvis du har 2.500 av alt. 1.000 av alt får du... Åh, 66. Wow! Ja, det er sånn achievement på PC-en for dette. 15 gull av 1.000 av alt. 10 gull av 500 av alt. 5 gull av 100 av alt. Så får du... 5 av dem. Nå er gul for dem her da, for det er ikke sånn jeg tenker. Nope. Dette er nok ikke. For det er ikke sånn spesielt gul av... Jeg kjenner mange av dem her. Han har fått upgrade. Manager are Nito. They'll keep earning you money even when you're offline. Ja, det glemte jeg å si, ja. Fordi du kan være offline uansett å tjene penger. Hvis du kan tjene penger når du vil. Feel free to take a breather. Breather, det høres veldig fedt, men... there'll be tons of profits waiting when you get back. Litt på kverden, tror jeg. Holy shit, hvor mange millioner. Jeg vil prøve å få den her opp etter noe som går instant. Jeg tror det er fordi Jørgen gjør neste. Jørgen gjør, faen. I speak very good. Not. Kan du hjelpe å sjekke om noen av andre kontrollene gjør noe? Trykk meg ikke til den, rundingen. Nei. Fyre kan ikke bare trykke X og kjøpe tre... Sånn. Ja. LN gjør ingenting, L2 gjør ingenting, R2 gjør ingenting, pilene gjør noe. Venstre spak gjør ingenting. Nei, høyre med det. Så... Pauseknappen gjør ingenting. Kjørknappen gjør selvfølgelig noe. 18! Kvart med, kvart per, per minut. Faen, jeg får ikke snakke. Jeg skal sjekke badger. Wanna be killer. Oh, wanna be. Yes, 200.
fast nøyaktig 600. Her er jugoflingene. Åja, hva faen. Nesten gratis. For så mye man. Så det ringer på en dude fra Star Wars. Tror jeg at han har ikke sett Star Wars, men jeg synes jeg har sett noe lignende. Unlock the quick buy upgrade button. Wow. Quick, faktisk. Det er lignet på en fly fra Futurama. Når jeg går ned fra 92 til jeg bare er en igjen, så slapper jeg alt null. Exchange! Oh. Kunne jeg få fra 0 meg... 0... megabucks. Det betyr det bugger å spille på nytt. Wait, what? Hvorfor kan jeg gå ned til 0 da? Kan jeg sikkert få tilbake, sikkert etter faen. Jeg har ikke kommet så langt opp. Newspaper. Check my thing. Jeg må sjekke hvordan selve livestreamen går. Ja, faen. Du så.
Man må bare få en sånn 37 millioner, så tror jeg. Så får du 5. Ja, tenk. Ok, det er kort for... altså kort... hver eneste... Eller kort eneste... Kort 45... Altså... 45 sekunder, 50 millioner. Sånn, vet du. Jeg får ikke snakke ut. Patches, det tror jeg er sånn... På en måte hva som skjer i dette. I'm a lazy man, I'm a lazy man, I don't know what to do. Jeg bare får 100 av den. Den er 7. Jeg får 1,50 millioner, så får jeg 7. Eller mer enn 7, kanskje. Nei, jeg trenger 8, faen. Fikk 1 og 2. Du. 7. Uromå. Jeg trenger 50 millioner til. Bare vent til 12 minutter, da. Du må kanskje kjøpe hvor mye penger det er egentlig sammen. Hvor mye penger er $800 sammen? Sikkert når det var 1000. Let me just see. Det er 800 kroner. Hvor står det dollartenger? Ja. Free gold suit, free gold suit. Og så kan du få gratis gull, ja. Ikke. Yes, jeg tror det. Åh, det var ikke siste, den siste sånn boost. Jeg tror bare jeg har fått livestreamen akkurat for i dag. Sorry for at det har vært en veldig kort livestream. Men jeg gidder bare ikke stream så mye. Så jeg vil bare si tusen takk for at dere så på. Leave en like eller dislike. Jeg bryr meg ikke. Jeg bare har det artig med YouTube. Og takk for meg. Og ha.